Jag tänker visa hur Idrott och hälsa 7-9 fungerar och berätta lite om hur Liber Digital både kan inspirera och underlätta för såväl lärare som elever. Den röda tråden i Idrott och hälsa 7-9 är hållbarhet, holistisk hälsa och rörelsekultur. Varje kapitel har tips på digitala hjälpmedel och filmer som ger stöd till elever och lärare. Innehållet delas in i kapitel utifrån ämnets centrala innehåll och varje kapitel har lämpliga övningar i form av uppgifter och diskussionsunderlag. I serien ingår en digital elevlicens som innehåller faktatexter, begreppsträning, övningsmaterial och filmer, en digital lärarlicens med lärarhandledning, bedömningsstöd och ett fylligt material med elevuppgifter. Här finns alla kapitel. Innehållet delas in i kapitel utifrån ämnets centrala innehåll och varje kapitel har lämpliga övningar i form av uppgifter och diskussionsunderlag. Här ges utrymme för eleven att reflektera utifrån läroboken och det praktiska innehållet i lektionerna. Dessa kapitel behöver inte göras i en viss ordning, utan ni kan välja vilket ni vill påbörja först. Vi ska nu titta lite närmare på ett kapitel. Jag väljer kapitlet Träning och träningsplanering. I varje kapitel finns ett antal avsnitt. De flesta kapitel har ett inledande avsnitt som introducerar kapitlet och skapar en förförståelse. I avsnittet Styrketräning får eleven först en förståelse kring varför hen ska styrketräna, om olika metoder för träning och om riskerna med styrketräning. Avslutningsvis så får eleven testa sina kunskaper genom ett antal uppgifter av olika karaktär, varje kapitel har ett avsnitt som heter Sammanfattning och tillämpning. Där uppmanas eleverna att skriva en sammanfattning för att befästa sina kunskaper. Efter det finns det en självrättande begreppsträning där eleven kan repetera viktiga begrepp. Till sist finns det lite mer avancerade uppgifter som kallas Arbeta vidare. Här ser vi direkt fördelen med ett digitalt läromedel. Allt är samlat på ett ställe. Det sparar tid för dig som lärare och det hjälper eleverna att hålla fokus när de inte behöver lämna läromedlet för att till exempel läsa en text eller lösa uppgifter. Det varierade innehållet är också inspirerande. För att täcka in hela det centrala innehållet finns även fler kapitel. Idrott och hälsa, Kost och hälsa, Anatomi och fysiologi, Skador, förebygga och ta hand om, Att hantera en nödsituation, friluftsliv, musik, rörelse och dans, kroppsideal och doping, idrotten och samhället och en hjälp på vägen. För läraren finns det lärarhandledning på kapitelnivå. Här hittar du förslag på upplägg hur arbetet kan introduceras och genomföras. Här finns bedömningsstöd. Här finns också kopieringsunderlag för eleven att arbeta med. Under Resultat kan läraren följa elevernas arbete. Vilket kapitel och vilka avsnitt eleverna ska arbeta med styr du som lärare genom din planering. Planeringsverktyget gör det lättare att anpassa upplägget på grupp och individnivå. Här väljer du vilka delar eleverna ska arbeta med och under vilken tidsperiod. Ibland kan texterna vara långa, då kan textstödet underlätta, inte minst för elever som har svenska som andraspråk. Texten kan på olika sätt göras mer lättläst. Eleven kan välja typsnitt, text och bakgrundsfärg och radfokus. Dessutom finns en funktion där eleverna kan få hjälp med vilken ordklass orden i texten tillhör. Det underlättar i arbetet med ordföljd och meningsbyggnad. Här går även all text att lyssna på. Dessutom kan eleven välja mellan ungefär 70 olika språk och sedan få ett ord översatt och uppläst på både svenska och det valda språket. Många ord har även en bild som kompletterar översättningen. Vill du få mer information eller support, kontakta oss på liber.se kontakt.